Haglund, du har sagt att Ryssland inte är pålitligt. Hur resonerar du då? Jag resonerar så att de säger en sak och gör en annan sak. Det har vi sett i Ukraina där de först sa att de har ingenting att göra med annekteringen av Krim och sen senare kom det fram att Putin har suttit vid ritbordet. Några månader senare så säger de att de har ingenting att göra med krisen i östra Ukraina och så går det någon månad och så skriver de på ett fredsavtal. De säger att de drar tillbaka sina trupper och sina vapen från östra Ukraina. Hur ska vi förhålla oss till en sån här opålitlig granne? Det är det som är utmaningen, att vi skulle gärna lita på vår granne och vi har ju en lång relation med Ryssland och skulle gärna säga att i framtiden så kan vi återgå till det som vi uppfattar att det är normalt, men att det kommer att ta länge för Ryssland att återvinna förtroende där vi måste kunna lita på att det som Ryssland säger faktiskt stämmer och så har det inte varit under det senaste året. Juha Sipilä, skulle du beskriva Ryssland som en opålitlig granne? Skulle du använda de här orden? Vi kan inte acceptera vad Ryssland har gjort i Krim och Ukraina. Och center och vi alla måste vara i EU-fronten, i sanktionen och EU-politiken. Räcker det? Jag tycker det räcker, men vi måste ha också mera dialog mellan partierna. Annika Lapintieva om det här. No, Ryssland, jag hoppas att ingen anser att Ryssland är ett säkerhetspolitiskt hot. För det är för Finland. I Rysslands område var gränsen är allra säkrast. Vi är pålitliga. Vi är en handelskumpan. Vi kan ha prata om arbets. Det är mycket oroväckande och väldigt. Människorätter, de minoriteter, på vilket sätt de förtrycks i Ryssland. Och det är väldigt sorgligt att se på. Men det är någonting som jag tycker att vi ska ha vänliga förhållanden, diskussioner, handel. Det är det som gör att vi har en säker gräns. Alexander Stubb sa, kom igen här. Vad menar du? Jag menar att strutsen brukar sätta huvudet i sanden för att gömma bort sig från realiteten. Sanningen är ju den att Ryssland agerar på ett sätt som inte helt enkelt är acceptabelt i internationell politik. Vi kommer till slutet på en fas, slutet av kalla kriget, 25 år. Ryssland har börjat använda kraftpolitik och intressesfärer igen. Och att vi påstår att det här inte påverkar vår säkerhetspolitiska situation stämmer helt enkelt inte. Det är ju självklart att vi är beroende av hela säkerhetspolitiska situationen i Europa. Om någonting händer ungefär ett 2 timmars flyg från Finland och Ryssland destabiliserar både östra Ukraina och tar över Krim, så det är självklart att den här säkerhetspolitiska åtgärder också här i Finland. Menar du att Annika Lapintie sätter sig i busken? Jag ser helt kort att det skulle vara fel att ännu mer irritera Ryssland med Finlands åtgärder. Jag kan tänka mig att får jag säga helt direkt. Sen nu är det faktiskt på det viset att Ryssland har tagit en del av en suverän och självständig stat. Det är inte fråga om att irritera på något sätt. Det är en sån sak som helt enkelt inte är acceptabel i västvärlden. Och jag tycker att det är viktigt att vi inte sitter nu i en gråzon, utan vi är tillsammans med EU-linjen och håller fast och säger rakt ut att Ryssland har gjort fel. Jag måste säga att det är, nu Annika är min tur. Ville Niinistö, varsågod. Jag måste säga att det känns som att Vänsterförbundet har ett svagt punkt här med Ryssland, att de fortfarande försöker alltid försvara Rysslands agerande lite för mycket. Jag tycker att det är viktigt att vi sätter gränser till att hur man kan agera i internationellt samarbete. Och nu är det ju så att Ryssland har börjat liksom glida mot geopolitiskt påverkande i sitt närområde och militär makt, att man använder militär makt för att få mer inflytande internationellt. Och då måste man visa att det är inte okej att bete på det här sättet mot sina grannländer. Vi måste ha en dialog, men vi måste alltid försvara mänskliga rättigheter, internationella rätten, och det påverkar vår säkerhetspolitiska situation. Statsministern har alldeles rätt i den här frågan. Eftersom Vänsterförbundet har väldigt tydligt sagt att det var Ryssland har gjort i Krimhalven och östra Ukraina. Och östra Ukraina är mot internationell rätt och vi står bakom de här ekonomiska sanktionerna. Det är Ryssland måste göras. Vi måste stå bakom våra värderingar även om de inte tycker det. Jag tycker att vi skulle alla medgivet att Ryssland har visat att det kan vara och det har varit en försvarspolitisk hot
om vi tittar vad har hur den situationen har varit i Ukraina, och Ryssland också kan vara hot till Finland, även att vi vet att Ryssland hotar just nu inte oss direkt militärt, men vi måste ta hand om vår försvarsmakt i framtiden, och vi behöver också mera resurser, och jag hoppas att också Vänsterförbundet medger det. Bett om ordet här också länge. Har vi varit naiva i fråga om Ryssland i Finland, tycker du? No, en usko, että ollaan pakkoliittäminen ja Ukrainan horjuttaminen ja epävakauden ylläpitäminen on sellaista politiikkaa, jota ei voi mitenkään hyväksyä. Ja sitten iso asia ja viesti, joka nyt Venäjälle lähtee myös Suomesta. Tasavallan presidentti ei osallistu voiton päivän paraatiin, ja tämä on myös lännestä ja myös Suomesta selvä viesti siihen, että tällaista toimintaa ei hyväksytä eikä pidäkään hyväksyä. Antti Rinne, vad säger du om presidentens signal att inte delta i de här festligheterna? Är det sån här signaler vi ska skicka? Jag accepterar det helt. Och sen jag vill säga att den mest oroande situationen är att man vet inte idag vad kommer att hända imorgon när det gäller Ryssland. Det är sådan som oroar mig mest. Och sen jag vill säga också att de gör deras självsituationen mycket, mycket hårdare när de isolerar deras ekonomin och isolerar deras politiken nu för tiden. Karl Haglund, vad säger du? Tycker vi här i debatten nu talar en aning förbi varandra. Om jag nu förstår Annika Lapintier rätt, så försökte hon säga det att Ryssland inte är ett akut hot mot Finland. Och det är jättestor skillnad med det att Ryssland har betett sig på ett sätt som är fullkomligt oacceptabelt, och det är vi säkert alla överens om. Men sen är det en helt annan sak att uppfatta vi att Ryssland just nu utgör ett hot mot vårt land, och det har vi ju inte ändå trots allt uppfattat. Sen är det helt klart, som Antti säger, Antti har helt rätt i det att Ryssland är oberäknevigt, och därför så kommer vi tillbaka till det att vi måste vara också beredda på att saker kan förändras även om Ryssland inte just nu uppfattas vara ett hot, och det är därför som det här med försvarsmakten är viktigt. I det sammanhanget att försäkra oss om att vi är beredda också för förändringar, så ska vi inte börja måla upp någon sån här skräckbild här att Ryssland just nu utgör något militärt hot mot Finland, för jo, så illa är det så trots allt. Vad om ordet här? Hur tycker du, hurdan tonläge ska vi ha mot Ryssland? Jag tycker att resultatet från krisen måste vara att försvaret måste få mer resurser, och vi måste bereda oss för nya hot såsom IT-attacker också, och hybrid sodankäynti. Okay, ja, mera... Försvarsresurserna kommer vi in på. Hur låter det, Ville Niinistö? Mera pengar till försvaret? Fundera på det, för vi fast till några siffror före valet. Vi ska titta hela statens budget efter valet, men vi måste satsa på ny teknologi inom försvaret, det är klart, och då måste man se till hur man får de där pengarna. Men jag vill säga att helhetsbilden är så att därför tycker jag att Annika hade lite sådär att man ska inte försöka tona ner de ändringar som har skett i Finlands situation, att energipolitiken måste tänkas på utifrån att skapa självförsörjande, och utrikespolitik inom EU måste bli mer gemensamt, och vi måste göra försvarssamarbete med Sverige. Så det har ändrat vår situation, och det kanske är att vi måste göra även sådana reaktioner som irriterar Ryssland. Det kan vara nödvändiga för att försvara våra värderingar, men direkt militär hot är inte Ryssland mot oss. Det tycker jag att Kalle sa alldeles rätt. Om vi tar upp den här frågan, vad kan vi göra som också med risk för att det irriterar Ryssland, för att markera var vi står? Päivi Räsänen, varsågod. Jag tänker att vi borde inte tänka så att vi irriterar Ryssland. Jag tycker att vi behöver mera resurser i vår försvarsmakten, men vi behöver också i framtiden mera säkerhetspolitik med de andra nordiska länder, i synnerhet med Sverige och också med NATO. Och jag tycker att det är inte en fråga om att irritera Ryssland. Vi måste ha mera samarbete. Och också, om jag kan säga, jag tycker att vi Finland ska inte stänga dörren till NATO eller andra säkerhetspolitiska lösningar. Och jag tycker att i det nästa regeringsprogram vi måste ha också öppen
möjlighet till NATO. Bra, nu när vi är inne på NATO, nu får ni alla ta era röda och gröna kort. Lappar igen. Ja eller nej till NATO. Nej, inte anslut. Aha, här har vi också såna som inte kan riktigt välja. Försök. Jag kan välja, men... Alexander. Ja, försök välja. Jobba lite hårdare. Vi måste ha möjlighet. Vänta, vi ska just prata om det här. Okej, här är många olika åsikter. Möjligheten är en annan sak, ja. Alexander Stubb, ja till NATO. Varför? Ja, no, egentligen är det tre orsaker. Den första är den att det ska gynna säkerheten omkring Östersjön, precis som till exempel de baltiska ländernas säkerhet har. NATO-medlemskap har gynnat säkerheten. Tänk om baltiska länderna inte skulle vara i EU eller NATO just nu. Då skulle situationen vara mycket svår. Den andra är den att vi skulle vara närmare det beslutsfattande som berör vår egna säkerhet. Och den tredje orsaken till att söka NATO-medlemskap är att vi går med i en organisation som har samma värderingar som vi. Säger jag här nu, sitter jag här nu och säger att vi ska in nu? Nej, utan vi har en stig. Stig nummer ett är den att vi inte utesluter möjligheten. Det är säkerhetspolitik i och för sig. Stig nummer två är det att vi gör en redogörelse. Och stig nummer tre är det att den politiska ledningen i Finland och folket är bakom ett NATO-medlemskap. Det sägs alltid att det är inte rätt tid just nu. När är rätt tid? No, det kan hända att den rätta tiden kommer fram snabbare än vad vi har förväntat oss. Det stora misstaget vi gjorde med den här regeringen var det att vi uteslöt ett NATO-medlemskap i 4 år. Nu uppehåller vi möjligheten och det är mycket bra säkerhetspolitiskt och det ger en viss signal. Här säger Alexander Stubb att det var ett misstag av regeringen att utesluta den här möjligheten att gå med. Ville Niinistö, håller du med att det var ett misstag? Jag tycker att det var nog lite liksom för extremt sagt att man får inte ens liksom förbereda olika möjligheter i säkerhetspolitiken. Vi tycker att det är helt okej att prata om NATO-medlemskapet och fundera på hur det kan påverka Finlands försvar. För situationen har ändrats i vårt försvarspolitiska närområde. Men sen då ändå göra en redogörelse. Ja, vi tycker att vi kan göra en redogörelse om det har också NATO-redogörelse om det har andra saker i. Vi vill också att man ska ta in hur man ska fördjupa europeiskt försvarssamarbete och samarbete med Sverige och hur internationella situationen annars ser ut. Jag säger nej till NATO-medlemskapet nu, men vi gröna är sådana att vi vill diskutera öppet saker. Jag har öppen för diskussion. Två kort. Ja, alltså, vi tycker att vi ska ha en parlamentarisk NATO-utredning och det tycker vi att det är det sätt som det lönar sig att närma sig det här. Och då handlar det precis om det som egentligen Alexander Stubb var inne på, att vi måste ha den här möjligheten. Men huruvida vi tänker utnyttja sen den är inte så återstår vi att se. Och då behöver vi hitta en tillräckligt bred konsensus. Sen vill jag säga till Ville att jag är säkert den starkaste förespråkaren för svensk-finsk försvarssamarbete. Men där behövs nog inga utredningar, för det är den gjort. Och nu är vi redan i verkställande fasen när det gäller den saken. Okay. En jämförelse mellan olika alternativ bör göras. Är det okej om vi nu håller oss lite till NATO? Antti Rinne, du viftar med två lappar. Varför det? Därför att jag tänker att vi är självständiga staten som måste ha möjligheten i framtiden värdera situationen på nytt sätt om det kommer att om situationen kommer att förändra på det sättet att vi behöver tänka djupare än nu för tiden att hakea NATO:n jäsenyyttä. Men hurdan situation skulle det vara? När ska vi måste tänka på den här? Vad säger Juha Sipilä? Jag tycker att vi har konsensus här. Nej till NATO idag, men vi vill inte stänga dörren. Och jag tycker att vi alla vill ha djupare samarbete med Sverige. Och också inom EU. Timo Soini, vad säger du till? Me tarvitaan NATO-selvitys, edellinen on vuodelta 2007. Tämä hallitus antoi katsauksen, ihan hyvä katsaus, kaikki asiat koottuna, mutta siinä ei ole suosituksia eikä johtopäätöksiä. Ei turvallisuuspolitiikkaa voi sillä lailla tehdä, että luetellaan kaikki, mikä on menossa ja puuttuu johtopäätökset ja suositukset ja suunta, minne mennään. Ja sen takia mun mielestä vastuullinen isänmaallinen politiikka ei sulje mitään vaihtoehtoa ulos. Annika Lapintosu. Alltså det som Alexander Stubb till exempel här sa att det skulle vara bra för Finlands säkerhet. Jag påstår att det skulle vara någonting som vi hittar på för att irritera Ryssland. Och det skapar oro i Östersjöområdet. Och det är liksom en motivering varför jag inte tycker att vi ska överlag
söka NATO-medlemskap. Och det var ju Vänsterförbundet som fick inskrivet den här texten i 2011 års regeringsprogram. Vilket det var väldigt stort. Jag har en direkt fråga till Anna. Betyder det här inte...